Hej allesammans och välkomna till min adventskalenderkanal. Nej, jag bara skojar, det är min skönhetskanal som blir en adventskalenderkanal så här års. Det här är Body Shops officiellt sjukaste kalender genom tiderna. Det här är alltså den fjärde ultimata The Body Shop adventskalendern. Och det här är en otroligt limiterad adventskalender som bara finns i butik. Och jag var inne nu på morgonen den här dagen som ni ser den här och köpte den här på Fredsgatan i Göteborg. Så där vet jag att de har fler, men jag har ingen aning om hur många. Men jag vet att den är extremt limiterad. Så det här ska vi alltså öppna. Den här lilla kalendern betalade jag 4195 kronor. Och det här ska tydligen vara årets sjukaste kalender. För er som inte har varit på min kanal tidigare, jag har tidigare jobbat på Body Shop i flera år, ganska många år faktiskt, i flera olika butiker. Och jag kan otroligt mycket om Body Shops produkter. Kalendrarna är det finaste de någonsin har varit. Jag älskar den här blå färgen. Det här är som en display piece som jag ska plocka bort. Om ni undrar vad som piper så är det min hund. Och jag kan otroligt mycket om Body Shops produkter, men jag har också hunnit glömma lite grann. Jag sa upp mig i maj och har alltså jobbat bara med mitt eget företag sedan dess. Och jag vet ingenting om innehållet mer än att det är sjukt mycket fullsexprodukter. Här i locket så är det massa lådor. Sen är det två stycken, åh vad tung den är. Den här väger typ 15 kilo, nej men alltså den är så tung. Och här är luckan att berätta, I'm so excited. Så det är ingen hemlighet att jag tidigare har älskat både köpt och pratat extremt mycket om märket. Och jag har ju redan öppnat de tre första, alltså de vanliga, lila, röda, gröna. Och det är från billigt till dyrt. I år har dock Body Shop själva skjutit sig själva lite i foten tycker jag. Och det kan jag säga med mycket kärlek i tonen. För att de har höjt priserna och sänkt värdet på kalendrarna. Så de är helt enkelt inte riktigt lika bra som de brukar vara. Och det har jag verkligen sett i kommentarsfältet i de videorna. Och jag kommer länka dem här nere om det är så att ni är sugna på dem. Den här kalendern går bara att köpa i butik och den är extremt limiterad. Som sagt, jag köpte den på Fredsgatan för mina egna pengar. Och I'm very excited. Alltså jag är det, jag tycker att de här kalendrarna är fenomenalt vackra och Body Shop gör jättebra kalendrar. Så, låt oss hoppa in i den här kalenderöppningen hörni. Jag hoppas att den här är riktigt bra för de som verkligen vill ha en dyr, lyxig Body Shop kalender. För att jag är också besviken på att de inte är lika bra i år, trots att de är extremt fina. Så tror jag att vi är överens om det. Om man tittar i kommentarsfältet för de andra videorna så är det den allmänna uppfattningen att de är jättefina, men inte vad de har varit. Så, det kan ha varit för att de vill köra det här konceptet från och med nu att det ska vara fyra stycken. Jag vet inte. Och ärligt talat så vet jag inte om jag bryr mig. Jag jobbar inte för märket och jag behöver inte bry mig. Men jag är väldigt taggad på den här. Låt oss börja med lucka nummer ett. Jag vill också flika in och säga det innan vi börjar öppna den här kalendern förresten, att ni kan vinna innehållet i hela den här kalendern en utav er. Jag kommer inte, för att jag kan inte logistikdelen, skicka den här kalendern som den är. Men innehållet i hela den här kalendern, varenda liten produkt, kommer en utav er vinna. Och det enda ni egentligen behöver göra är att prenumerera på min YouTube-kanal och följa mig på Instagram. Alla exakta detaljer för tävlingen står nere i beskrivningen. Så glöm inte bort att kika in där om ni vill ha hela innehållet för den här. Jag äger typ hela Body Shops sortiment och har testat typ allt annat. Så jag känner inte att jag riktigt behöver de här grejerna, oavsett hur fina de är här i. Så någon av er kommer få chansen att vinna det. Och som sagt, alla regler och allting för det står här nere. Nu öppnar vi lucka nummer ett. Och jag är, alltså att säga att jag är taggad, det är fan en understatement. Men att skicka den här, åh den är så stor! Att skicka den här kalendern, alltså det går inte. Vi tittar på möjligheterna idag nu och googlar hur vi skulle kunna skicka den här, det går inte. Så jag kommer skicka hela innehållet istället. I lucka nummer ett, nej! I lucka nummer ett så har vi fått almond milk och honey, både yoghurt och skrubb. Fullstorleksskrubb. Alltså, I am excited! Almond milk är en ganska söt, tidigare har det då varit, de är veganska numera. Men tidigare har det då varit en honung och mjölkmix på doften helt enkelt. Och nu har de gjort dem veganska, älskar den här doften. Den är otroligt snäll och mild och passar jättebra som doft för presenter och sånt, för att det funkar liksom för alla. Kul med full size direkt. Alltså jag förväntar mig fan inget annat. Jag har ju betalat, nästa är ännu större. Jag har ju betalat en halv årslön. Jag har betalat min del av hyran. Förstår ni vad jag menar? Det här är helt galet.
Superfint första låda, älskar almond milk och honey. Det är typ den bästa doften om man ska ge bort den, för den passar alla och sticker inte ut så mycket. Åh, lemon. Det här måste ju vara något av det bästa Bode Shop har släppt. Jag måste trycka ihop de här för att få bort de här kartongerna. Men det här måste ju vara något av det absolut bästa som Bode Shop någonsin har släppt, tycker jag. Älskar citron. Och det här är då hand- och kroppskräm. Jag älskar den som handkräm, sjunker in väldigt fort men är väldigt vårdande. Och sedan är det då hand gel, alltså helt enkelt en alkohol, vad heter det? Hand sanitizer helt enkelt kan man säga. Så i citron, också det full size. Jag förväntar mig inget mindre, men I'm very excited av det. Lucka nummer 3 ska vi hitta nu. Är den på toppen tror ni? Nej, då ska vi gå till sista. Åh, jag tror inte att ni ser. Gud, jag kan inte ens få ut den sista lådan. Här är lucka nummer 3. Åh herregud, de är så tunga. Det här kommer ju liksom bli ett träningspass. Ni skulle ha sett när vi släppade ut den här på Fredsgatan alltså. Lucka nummer 3. Där har vi, som alltid, rosedoften. Jag vill bara förtydliga det, för att jag har pratat om det i lite andra videor. Att jag tycker inte illa om rosdoft. Jag tycker rosdoft luktar ganska gott. Jag tycker bara att rosdoften just i Bode Shops adventskalender är ganska tjatig. Det är så här, Bode Shop har så mycket roliga produkter och det är redan så här, vi har redan den nya lemonen i den här. Övertygad om att det kommer komma jättemycket kul. Men att de alltid väljer rosdoften i de ordinarie kalendrarna tycker jag är tråkigt, när de har så mycket gott att bjuda på. Men det är alltså en duschgel i full size. 4 då. Åh herre, om jag ska slita ur de här varje gång. Här är lucka nummer 4, den här är så stor, jag tror inte ni förstår. Åh, min absoluta favorit Bode Shop produkt. Och då menar jag verkligen absoluta Bode Shop produkt genom tiderna. Jag vet inte hur många tiotal sådana här har gått igenom, och jag vet inte hur många hundratals utav er som har köpt den här. Vi har fått fullstorleken, babystorleken och en sån här muslingklopp. Och det här är alltså kamomillsmöret. Och det här är, ni kan se konsistensen, de är inte plomberade. Det är alltså en hård, och sen tar man den här så blir det till en olja. Löser upp all typ av solskydd, all typ av makeup, och då menar jag all typ av makeup. Vattenfasta mascaror, brynpomader, soap brows, liquid lipstick, franslim, you name it. Och jag älskar att man har fått babystorleken och den stora. Den här har jag en liten som jag alltid sköpar ur från den stora och tar med mig när jag åker till ställen. Och de här muslingkloffen är ju då att du ska kunna blöta dem och sen svepa av produkten med, så att det är lättare att tvätta ansiktet. So super nice. I love that for us. Och det här är ett måste. Det här är enligt mig Bode Shops absolut bästa produkt. Och ärligt talat, typ marknadens bästa produkt. Behöver ni en bra sminkrengöring, då är det den här som är grejen. Så är det bara. Jag bara, wow, nu ska jag inte låta som en reklam när jag inte jobbar för Bode Shop längre. Det är så lätt, vet, när man kan så mycket om ett märke och man har tillbringat dagarna i ända att sälja ett märke. Då är det så himla lätt att bara och gå in i den rollen, och det gör jag givetvis direkt. Men jag, genuint alltså, mycket av de här produkterna är så jädrans bra. Lucka nummer 5, den är lite lägre, inte lika tjock som de andra. Åh, nej vad roligt! Alltså, det här är de nya förpackningarna på Body Butter, för er som inte visste. De här byttes ut precis innan jag slutade jobba. Det här är Body Butter i Chia, British Rose och Strawberry. Och det här är deras nya Body Butter, och de är allihopa omformulerade och alla är veganska. Chia är ju min absoluta favorit, British Rose är inte min favorit, och jordgubben är favorit för att få lukta så härligt sött och gött. Älskar de här storlekarna, kul också att det kommer, jag är övertygad om att det säkert kommer något mer Body Butter, ärligt talat, det är ändå Body Shops grej, men jag gillar de här små storlekarna jättebra. Och det här är ändå 50 ml, det kommer man ganska långt på. Kul också att man får testa många olika. Lucka nummer 6, åh! Vi har fått 3 stycken utav deras sheet mask, vitamin C, vitamin E och deras Youth Concentrate. Om ni inte vet, Youth Concentrate är ju ifrån Drops of Youth-serien, som är återfuktande, porsammandragande, du vet, jag kommer fan inte ihåg, det är återfuktande. Sen har du vitamin E som är min favoritserie, som är lite flötigare, bra för torr hud. Och sen har ni vitamin C som verkligen, vad heter det,
jobbar med hudpigmentering, den återfuktar också, alla sheetmasken återfuktar. Och jobbar mycket med glow i huden, lyster och så. Superkul med 3 stycken full size sheetmasks. De hade jag absolut behållit om jag skulle behållit innehållet i den här. Vet du, jag tror inte jag har så många sheetmaskar kvar. Sen har vi en ifrån den här lådan under här, lucka nummer 7. Undrar om jag ska ploppa upp de här så att jag är färdig med den här luckan. För att de har varit fett tunga att plocka in och ut, men alltså den här är så himla vacker. Det kan ingen ta ifrån både köp, hörni. Det här är en av de finaste kalendrarna i utseende i år. Jag älskar det blåa. 7. I lucka nummer 7. Jag peppar mint här i alla fall. Åh. Nu ska vi se. Åh. Jag måste slita isär de här. Annars kan inte jag, de har inte plats här på golvet bredvid mig. Det här är peppermint-serien som är för fötterna. Deras cooling foot lotion och deras foot scrub. Sjukt effektiva, älskar dessa. Och de luktar jättemycket peppermint. Så om ni gillar det mintiga så är det jättenice, verkligen. Och även det här är full size. Jag tror att allt vi har fått i full size, förutom de här då som är 3 olika. Och så lilla provet tillsammans med den stora. Fullstorlek är jättebra, de här är också, jag tycker att de här är kanonbra och jag älskar pepparmintoften. Så that is exciting. Åh gud, nu vet inte jag vad jag var på. Kan det ha varit 7 som jag öppnade? Det kan det ha varit, va? Då är det dags för 8. Jag tror att jag var på 7. Och ni får ju tolerera att jag kanske gör lite fel nu då, när jag måste göra så här. Det här är 20, den kan vara långt bak. Det här är i alla fall lucka nummer 8. Där har vi fått en full size body butter. Och det är den nyaste. Den här släppte de också i våras. Det var precis innan jag slutade jobba också. Det är avokadon. Den är superdunderfet. Gud, jag ska inte förstöra den här för en av er som kommer vinna. Men den här är superdunderfet. 96 timmars moisturizer. Det betyder egentligen att du egentligen bara behöver smörja dig var 96, 96 timme. Jag vet inte hur man säger ens. 96 timmar emellan i alla fall. Superbra, superfräsch. Älskar avokadolinen. Jag har förstått det som, vet du vad, jag har typ inte varit i en body shop butik förutom idag, sedan jag slutade jobba. Mycket för att det har varit pandemin givetvis, men också för att jag inte har varit där. Alltså när man inte jobbar så vill man kanske inte gå tillbaka dit direkt. Och jag tror att de har utökat avokadoserien väldigt mycket. Hey, var det 9 eller? Nej, det var 8, va? Då är det 9 nu. Det här är jättelätt. Nej men, vilken så här antiklimax när man har fått så här 6 saker i varje lucka. I den här så är det mask, facial mask, spaten. Nej, penseln. Och det här är en riktig bästsäljare. Och den här är jättebra, jag vill bara visa hur den ser ut. Det är som en, den är lite mer plastig än vanliga sminkborstar för att inte produkt ska fastna så lätt mellan hårstråna. Super trevlig och superpopulär. Gillar man att maska så är den här absolut måste. Jag har typ kanske 3 stycken som jag gärna använder. I love that for us. Tio är tugg med liten. En ansiktsmask. Åh, vi har fått Nicaraguan. Jag kan aldrig uttala det. Det är i alla fall koffemasken. Den är exfolierande, uppväckande. Jag tycker att den är lite återfuktande. Otroligt trevlig. Väldigt kladdig. Så sätt upp håret. Om du har hår som är i vägen. Men otroligt bra. Det här är en av mina mest använda masker från Body Shop. Och den här har verkligen ersatt. Tidigare fanns det en på Body Shop som heter Amazonian Acai. Mwah. I love that one. Jag är så besviken att de har tagit bort den. Jag hoppas den kommer tillbaka någon gång. Och det här blir en favorit efter det. I like it. Nu är mitt bord fullt framför mig. Och vi är halvvägs. Det går så där nu. 11. Nej, det var där var 11. Nej, det där var 10. 11 har vi här borta. Åh, alltså jag är så taggad för oss. Vi har fått en fucking... Om man gillar Body Shop, om man älskar Body Shop, då är den här kalendern sjukt prisvärd. Det här är Drops of Youth, serien som jag pratade om tidigare. Deras serum, och det här är 50 ml. Vet du hur stor den här är? Det här måste vara en av Body Shops mest sålda produkter. Jag har faktiskt inte koll på det längre, jag har glömt sånt. Du vet vilka som vi verkligen har sålt mest av rent statistiskt. Vi, det är inte vi längre. Så vegan, återfuktande serum, kontrollera huden, inget fett, bara fukt. Fenomenalt bra. Älskar 50 ml. Ah, it's so nice. Alltså man kommer aldrig behöva köpa någonting mer. Jag har en jättestor kartong här nere och då menar jag enorm lucka nummer 12.
It's charcoal setet! Woo! Den här kommer så många vara taggade på! Jag bara, Margareta, nu ska du vara hård och rättvis med den här kalendern. Den kostar 4200 kronor och jag bara, alla borde köpa den! I'm so excited. Det här är Himalayan Charcoal Purifying Clay Mask. Nej. Clay Wash. Det är alltså rengöringen för den berömda. Det här måste vara Body Shops mest sålda hudvårdsprodukt. Det är en lermask som är otroligt djuprengörande och exfolierande. Helt fenomenal, väldigt populär. Och de har också släppt en rengöring i den. Det var de tomma kartongerna som åkte till Anders. Sjukt. Sjukt. Älskar. Väldigt bra för någon som är oljig eller har kombinerad hud. I love that for us. Jag älskar att hon tar med masker och det tror jag att många tycker om. Var det 12? För då är det 13. Det är en liten läppbalsam tror jag i den här. Jajamän. Vi har fått 3 stycken läppbalsam. Jag älskar att det är flera saker i varje. Det gör mig så glad. Vi har hela Body Shops jävla sortiment framför oss. Om vi köper den här för 4200, då behöver vi inte köpa den med Body Shop i år. Det här hade jag också kunnat dela upp i 20 giveaways, men det är som sagt en av er som kommer vinna. Och det står i beskrivningen. Vi har i alla fall fått deras superpopulära lip butters i mango, jordgubb, coconut. Jag tror att det är de som vi brukar tendera att sälja mest av. De här kostar 60 kronor. Och det här är inte en dröm under pandemin. Men vi börjar komma ifrån det lite grann. Ni ska fortfarande vara försiktiga. Och de här är verkligen så bra nu i vinter. Alltså så bra! För de är feta och skyddar läpparna jättebra. Och också otroligt återfuktande. Den här personen som vinner den här kommer att... Jag la en där. Jag plockar upp den sen. Kommer dö. Sen har vi lucka nummer 14. Vi har hemp. Hempli. Jag tänkte att de här måste ju vara med. Annars så kommer det aldrig gå. Det här är den berömda handkrämen. Det här... Nej, jag sa hudvård förut, att charcoalen är deras mest sålda hudvårdsprodukt. Det här måste vara Body Shops mest sålda produkt. Punkt. Eller? Det här är deras i alla fall berömda handkräm. Och den är berömd av en anledning. Alltså jag... Står man ut med feta handkrämer och kan ha det typ innan man går och lägger sig och sånt, så är det här svart magi. Det är svart magi i en tub. Den är återfuktande, lugnande, jättebra för mina eksem, allting. Luktar inte jättegott men går bort ganska fort. Sen har vi också fått deras fotkräm i samma serie, den är också magisk. Alltid slutsåld, jag lovar. Om ni går in i 10 Body Shop butiker idag, då är 9 utav dem i den här slutsåld. Det spelar ingen roll hur många man beställer. Det är som att man känner på sig, skickar ut signaler till kunder att åh, nu har vi beställt 10 extra fotkrämer, då bara kommer ni springande. Så, ja, gud, ja. Hem. Ja, fy fan, vilken kalender. Men det ska ju för fan vara så här imponerande när den kostar så här mycket, alltså. Den ska vara så här bra. Det är bara så. 15, är det dags för det redan? Ja, jag hade ju tömt den. 15 är det dags för. Oh! Kul hudvårdsprodukt som också många brukar tycka om. Vi är tillbaka på vitamin C-serien. Och vitamin C-serien är som sagt mycket med lyster och så. Det är en gelbaserad moisturizer, så den är inte speciellt fet. Den har lite fett i sig, den är inte helt gelbaserad. Eller den är gelbaserad, men den är ändå lite fett i sig. Men mycket lyster, mycket fukt. I love that. It's really good. Vad var det för något? 16 måste det vara dags för. Det är så tung. De här kanske är snor från den som vinner. Nej, bara skojar. Det här är i alla fall deras ny... Jag tror att de är nyformulerade, men jag är faktiskt inte helt säker. Det här är i alla fall deras nya förpackningar för shampoo och balsamen. Och det här är Shea. Och för er som har varit och på min kanal tidigare eller följt mig på Instagram, så vet ni att Shea shampoo, balsam och hårmask har jag använt i mitt hår långt innan jag jobbade på Body Shop. Och långt efter att jag jobbade på Body Shop. Nu har inte jag haft de här sedan de bytte förpackningarna. Men nu ska jag ge bort allt det här innehållet till en av er, som sagt. Men det är stor chans att jag var de här i de andra kalendrarna. Eller fick vi moringan som är ny. Jag kanske redan har lagt de här i min hög. Men just nu håller jag på att testa någonting annat för håret. Som jag faktiskt inte riktigt tycker om, så jag kan shoppa över till Shein snart. Men de här är så bra. Torrt, sprött hår. Helt fantastiskt. Helt magnifika, kan jag säga. Nu är det liksom fullt här framför mig. Jag får börja bygga här bredvid snart. Nu ska vi se här. Oh, så kan jag göra. Jag stoppar upp de här luckorna här. Och sen så kan jag lägga... Nej, det är en till här. 19. Det måste vara dags snart. Så kan jag lägga produkter här i
den här som ni inte ser. 17 är i alla fall dags för. Vi har fått ett, det är så högt och lågt i den här kalendern. Det är liksom BAM! 50 ml serum och sen bara BAM! Ett hårband. Det här är deras hårband i alla fall. Och vad ska jag säga med ett hårband? Det är ett hårband. Jag är skitbesviken på Body Shop att de har slutat med djurhårbanden. Man bara, ursäkta. De är den sötaste jag har. 19, var det där 17? Då borde det vara dags för 18. I 18 så har vi ytterligare en mask. Och jag tror ingen är chockad som har varit på Body Shop att vi får British Rose. För jag skulle säga att de här nästan är gjorda för varandra. De säljs ofta ihop och jag rekommenderade dem ofta ihop. Himalayan Charcoal är ju som sagt en djuprengörande mask. Och British Rose är precis tvärtom. Den är återfuktande, plumpande, väldigt snäll, väldigt mild. Och de ihop är en dröm. Så rengör ansiktet, eller djuprengör ansiktet med en sån här härlig lermask. Och sen avslutar du med en British Rose mask och pipisäng. Så får du fina resultat. Det är ett riktigt bra julklapptips. Nej. I lucka nummer 19. Nej. Hallå allar. Måtte vi ramla isär nu hörni. Vi har fått Essence ifrån Drops of Youth och deras Youth Cream som är dagkrämen. Och det var ju då i samma serie som den här som vi pratade om. Och det här är så nice. Den här serien är otroligt populär och otroligt trevlig. Alltså jag gillar ju generellt Body Shops produkter otroligt bra. Och jag tror att det är därför också som jag har dragit mig till företaget väldigt väldigt länge. För att jag tycker om att sälja de här produkterna. För att de är otroligt bra. Den här funkar inte riktigt på min hud längre för att jag är alldeles för torr. Jag gillar som sagt mer vitamin E-serien eller så. Men den här är, och eller den vita serien som jag inte ens kommer ihåg vad den heter nu. Den är också trevlig. Men superroligt, den här tror jag jättemånga kommer att tycka om att ha. Nej, jag skulle inte bygga berg där längre. För då kommer de åka ner. I've done this before. Jag sätter dem där. Nu ska vi se. Lucka nummer 20. Och för er som inte har koll på det. Så har ju Body Shop 25 luckor i sin kalender. För det är ju ett brittiskt märke. Så det kommer extra. Här har vi body yoghurt. Och bubble bathet. Det här är så nice. Så vi har en till body yoghurt i mango. Som också är fantastisk. Och sen har vi bath blenden. Som är, vad ska man säga? Bathblenden är ett badskum som är otroligt återfuktande. Fenomenalt, det är fruktpuréer i tror jag, om jag inte missminner mig. Som gör att de doftar helt magnifikt. Och man är inte torr och stram efter badet utan återfuktad och härlig. I love that. Vi har fortfarande liksom 5 kvar. My god. 20, nej, den här gillar inte jag alls. Är det det första jag inte gillar alls? Hårbandet då. Det här är French Lavender Pillow Mist i fullstorlek, allt är fullstorlek typ. Det är en sån här mist som man kan spruta du vet i rummet för att det ska vara lugnande och shit på kudden och så. Jag hatar sånt här för jag tycker det luktar hemskt. Och den här luktar inte hemskt, men jag tycker, jag får ont i huvudet och jag blir inte ett dugg lugn och trött av en sån här migrändoft. Men den är väldigt populär så jag tror att många gör det. So it is what it is. 22. Nej, mer alltså. Vi har fått ett verktyg. De här är också så populära. Det här är, jag tror att jag kan visa lite grann. Annars kanske jag kan, ja. Det här är i alla fall som en applikator. Och så sätter man på, bollen är separat med magnet för att man ska kunna rengöra den. Personer som får de här får väl tvätta dem nu när jag pillat på dem. Och sen har vi fått den jättepopulära ögonkrämen från Oils of Life. Och Oils of Life är supertrevlig serie som är väldigt, väldigt nice. Och där har vi då fått verktyget. Jag hade gärna fått verktyget med 2 stycken kulor på ansiktet. Den är skithärlig. Men jag gillar ögonapplikatorn också. 23. Den här videon blir så lång. I'm super sorry. Nej, vad roligt. Vi har också fått skalpserumet i Ginger-serien. Ingefära serien är ju serien för din hårbotten som är jätte populär bland asiatiska hårtyper. Alltså det här ganska, vad ska man säga, jag vet inte, förlåt om jag beskriver det fel, men det här ganska grova, raka håret. Och många, otroligt populärt bland asiatiska hårtyper som sagt, eller folk som har mycket kli och sånt i hårbotten. Skalpsrummet är superbra. Det är en av de sakerna som jag har flera stycken på lager som jag alltid använder. I love that. Lucka nummer 24 är enorm. Det här är en kroppsborste. Och det här är, man kan både torrborsta sig
eller så kan man använda den i duschen. Och sen har vi också fått deras dry body oil. Tanken är nog med det här att du antingen kan ha den här på och massera in den, eller skrubba först och olja sen. Och det är den nya hemp dry body oilen. Och som jag redan har sagt när jag pratade om hempen tidigare, så är de otroligt återfuktande och lugnande. Ska vi se vad vi har fått i den sista då. Den är lite tung, så det är någonting här i ordentligt. Vi får se. Oh ja! Oh my god! Det här avsnittet så bra. Vi fick mer eller mindre hela Drops of Youth. Det här är deras youth appeal. Och den här är det nog ingen som blir chockad över. Det här är inte en travel size. Det här är den nya standardstorleken. Det här gjorde de precis innan jag slutade. De har halverat nästan, tror jag, storleken på den här. Väldigt behändig. Och sedan har vi också fått deras Bouncy Jelly Mist. Och den är helt ny. Den kom någon gång också i början av året. Så superhärlig mist som är ganska flötig. Och det är Body Shops enorma kalender. Alltså, är den bra? Absolut. Abso-fucking-lutely. Alltså det här är en jättebra kalender. Men den är för er som redan vet att ni älskar Body Shop. Och den är för er som vet att ni kommer testa att använda så här mycket. Det här är mer än en årsförbrukning för de flesta människor på ett sånt här. Med det sagt tycker jag att det är en jättebra mix mellan hudvård, hårvård, kroppsvård. Lite chockad att det inte är något som helst smink, att det inte var en sminklucka. Typ med en mascara, en kajalpenna och lite så, eftersom det var så mycket annat. Men jag tycker utöver det att det är en fenomenalt bra kalender. De är otroligt limiterade, jag har ingen aning om vad det betyder. Och jag visste ingenting om de här kalendrarna. Alltså jag vet bara det som ni vet, förstår du så. Det andra kan man ju gissa lite grann, eftersom det brukar vara samma sak år för år, du vet. När de lanseras, hur de lanseras och så. Men jag vet ingenting om det här, eftersom det här är nytt för i år och jag inte längre jobbar inom företaget. Men jag tycker att det är en jättetrevlig kalender, och som sagt, älskar ni Body Shop så är det här ett jättebra alternativ. Men det är också 4,2 tusen kronor. Det är så jävla mycket pengar. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om innehållet i hela den här kalendern i beskrivningen. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Bye!